Då ska jag förklara för er hur marknadsföringsmixen fungerar inom turismen. Vi har ju pratat om marknadsföringsmixen i stort, om de fyra P:na: produkt, påverkan, pris och plats och hur man kombinerar dem. Och även det femte P:et, personal. Inom turismen så pratar man om hur man kan marknadsföra en turistprodukt, och den måste ju vara attraktiv och den måste kunna tillfredsställa kundernas olika behov och önskemål. Och man pratar bland annat om produktutveckling, hur man paketerar en produkt, produktdifferentiering, varumärkets betydelse, produktmixen och positioneringen. Och om vi börjar med produktutvecklingen, så är ett exempel på en produktutveckling Liseberg, där det var och varannat år kommer nya attraktioner för att hela tiden utveckla produkten. Och de har också börjat med det här med jul på Liseberg. Ja, det var ett exempel på produktutveckling. Andra delar på produktutveckling, det kan ju vara att man hittar nya utvecklingsområden inom sitt produkt. Vi går över på paketering. Och det här känner ni igen, att inom turismen så är det väldigt viktigt att man paketerar de olika delarna för att det ska bli så enkelt som möjligt för kunderna och tillfredsställa deras önskemål. Och ett exempel på paketresa kan ju vara att man bokar både flyg och hotell samtidigt hos en charterarrangör. Mycket vanligt när det gäller charter. En annan typisk paketering kan vara en teaterresa till Stockholm, där man paketerar både bussresan från Karlstad, övernattning på ett hotell och aktiviteten att se en teater. Kan ju också innefatta en måltid såsom frukost på hotellet och en middag efter teatern. Och detta paketeras ju ofta då av en resebyrå eller researrangör, och då får vi in sälja också. När det gäller produktdifferentiering så är det så här att alla kunder är inte intresserade av exakt samma produkt, och för att man ska tillfredsställa varje behov hos kunden och att de ska få den optimala upplevelsen, så paketerar man det lite olika. Ett exempel i stort är mjölk. Man kan köpa både lätt, mellan och vanlig mjölk. Inom turismen så finns det hotell med Lollo Burney Club till exempel, eller hotell som vänder sig till de som reser utan barn. Och då får man in båda grupperna i sitt företag. Varumärket har en stor betydelse, och det är för att man ska känna igen själva märket och veta att det är en viss kvalitet. Man ska komma tänka på de fördelarna som finns med fördelar, till exempel vildmark i Värmland. Ja, då vet man att det är ekologiskt. Man tänker på lokalbefolkningen etc. etc. Produktmixen, ja, det handlar om att ofta inom turismen så är ju det säsongsbetonat. Att säljer man en produkt så kanske det är skidåkning på vintern som gäller. Men man måste kunna utnyttja anläggningen även på vår, sommar och höst. Och då kan man göra som man gjort i Orsa Grönklitt, att man erbjuder en björnpark där man kan besöka året om. Det är lite mer än bara skidåkning. Man hyr ut stugor på sommaren för de som vill uppleva vildmark, fiske etc. Och även höstlovet, här har man exempel på att man gör om det till spöklov och vänder sig då till barnfamiljen. Positionering handlar om att man ska ha en viss plats på marknaden, och man ska veta att väljer jag till exempel Vingresor, då får jag det här.
Väljer jag Apollo så får jag det här. Och ett exempel på hur man utnyttjar kändisar tillsammans med på sin positionering, det är ju Maria Montazami här som gör reklam för Ving, och då ska man kombinera hennes känslor med just Vingresor. Vi spolar fram lite. Klassisk egyptisk grej. Högre, Lollo! Det här är livet. Lugnt och stilla med vissa vågor som hoppar fram lite då och då. Det finns flera sådana här exempel på positionering där man blir positivt påverkad efter att ha sett en känd person som använder produkterna. Och det kan ju vara var filmer spelas in, etc. Ja, det var egentligen det här som jag ville prata om när det gäller turismens påverkan och hur marknadsföringsmixen kan kombineras inom turismen.